Malmö FF har avverkat sista träningen inför cupmötet med Kalmar. Rullar upp för bortamatch som redan idag har jag förstått. Och så är det avspark 13.30 i morgon. Oskar Lewicki, det är kanske årets viktigaste match så här långt i alla fall. Ja, det är det. Spännande match. Det är ett bra lag, Kalmar. Jag tycker de var bra förra året också, men lite samma problem som oss. Lite för låg lägstanivå, tror jag. Med många duktiga spelare och det blir en bra match. När man har tittat på resultaten mot Kalmar de senaste åren så är det väldigt blandat. Är det ett sånt lag som är lite svårt att veta vad man har? Det tror jag nog. Som sagt, jag tycker de har många duktiga spelare och kan de få det att stämma så kan de nog vara riktigt bra på en dag. Men de har väl haft lite problem med att just fördjupa dalar och sådär. Så men det är ett bra lag. Vad är nycklarna för att ni ska vinna igen? Det är inte bjuda på någonting. Man får komma ihåg att det är gräs vi spelar på nu för första gången på rätt länge. Så det är kanske inte att den är den bästa planen alltid. Det brukar vara så här i år. Så det gäller inte att bjuda på någonting tidigt i matchen. Och sen så gäller det att vi kommer upp på en jäkligt bra nivå för att vi ska slå Kalmar. Det har tagit sig till semifinal, så det är ett bra lag. Kan det vara så att ni måste justera lite er spelidé eftersom det handlar om mycket att rulla längs gräset om det skulle visa sig att planen är dålig? Kan mycket väl vara så. Då gäller det att ha lite andra idéer om hur man ska ta sig fram och det tycker jag vi har snackat om och jobbat på träningen. Du är bland duktiga spelare i Kalmar så det är ju frånkomligt att prata om Rasmus Elm som verkar vara på gång riktigt och det pratas om möjligheter till EM och så vidare i sommar. Du kommer säkert att stöta på honom, men kommer du ha ett speciellt uppdrag att bevaka honom lite extra? Nej, det är inget vad jag har hört än så länge i alla fall. Men det är klart att det är en spelare att se upp med. Otroligt skicklig spelare som är väldigt duktig i passningar. Och, ja, kan göra det där lite extra liksom. Så det gäller att vi ligger tajt på honom, inte bara jag. Utan hela laget. Är det något annat speciellt i Kalmar spel som man ska tänka på? Det är väl just djupledsspelet. De är väldigt snabba på att kan skicka en långboll och så är Antonsson väldigt snabb där framme. Så det gäller att hålla koll på honom också. Det är cupsemifinal. Sen så väntar snart landslag för dig också. Mm. Har du börjat tänka på EM och allt som kan vänta i sommar? Nej, det drar jag väl lite till innan det blir aktuellt. Liksom. Nu är vi i Svenska Cupen här och det är det enda i skallen just nu. Hur tror du att göra den andra semifinalen i cupen? Det är alltså Hammarby möter Häcken. Ja, precis. Jag tror Häcken vinner om vi får se. Det spelar mindre roll för mig. Okej, okay. Och då har vi ju i så fall, för jag förmodar att du tror att Malmö FF vinner sin semifinal. En möjlig final mellan MFF och Häcken. Och har du naturligtvis erfarenheter från detta med spel i Häcken. Är det ett skräckscenario att MFF ska stå där mot Häcken? Nej, det tycker jag inte. Det är väl snarare ett drömscenario. Det spelar mindre roll vem vi möter i finalen. Vi ska ta oss dit, det är huvudfokus. Men du förstår vad jag tänker på. Det facit har inte varit så lysande. Nej, precis. Jag förstår det. Men det ska vi vända på. Så det är inget som man tänker på nu. När går cupfinalen, kan du det? Nej, i maj någon gång vet jag. Ja, 5 maj är datumet som ska hålla ordning på. Får vi se Malmö FF där? Klart. Okej, tack så mycket Oskar Lewicki. Tack.